Herre, nu ber vi dig om detta. Låt denna dagen, dessa timmar, vara dina egna. Och hjälp du oss själv med din ande att ta emot ditt ord. Leva på det, så att du allt mer får vara det du redan är, vår Herre. Amen. Innan vi läser någonting så vill jag säga ett par saker om det här med Herre. Vi kanske inte tänker så mycket på det, men när Nya Testamentets författare använder detta ord så går de ju in i en verklighet som fanns i antiken. Det fanns tjänare som hade sin Herre och det fanns också slavar som hade sin Herre. Det var alltså en verklighet. Vi har gärna liksom kommit i en situation då ordet Herre har mistat någonting av sin realitet. Och då fanns det också, när man tänker på slavarna, deras situation, deras ställning, den var ju slavens. De var utlämnade. Men deras status, den var beroende av vilken herre de hade. Så man kan i litteraturen skymta det här att slavar kunde liksom stå, när de träffades så kunde de diskutera och jämföra. Och det som var någonting att tala om, det var vilken herre de hade. Att de tjänade en herre som var sån och sån, jämfört med att den och den tjänade en som bara var sån och sån. Så att de lite enkelt talat så skröt en slav med sin herre. Han var slav. Det var inget att göra åt. Men han kunde ha en sån och sån herre. Och så då var det ändå något särskilt. Han lånade så att säga något av slaven lånade något av sin herres glans, ära, makt och rikedom. Och levde av den. Och nu menar jag att vi överhuvudtaget ska förstå vad Nya Testamentet säger om detta. Så måste vi ha det här i bakgrunden. Paulus och andra i Nya Testamentet, de är glada. De är stolta i ordets djupare mening över att ha Jesus som sin Herre. Och om vi nu går till Kolosserbrevet så vill jag börja med en vers där i första kapitlet. Jag kommer i regel att citera Gerts översättning. Men det står ungefär samma saker i alla översättningarna. Och nu ser ni i första kapitlet så står det i början där, men i den 10:e versen så kommer detta uttryck första gången: så att ni kan vandra värdigt er Herre, måna om att göra allt till hans behag. Och det står i 12:e versen: ja, ni ska kunna glädja er och tacka Fadern som satt oss i stånd att få vår del av det arv som det heliga äger i ljuset. Alltså det som hela det inledningen, vi behöver inte läsa allt det som Paulus här har. Hela den inledningen, den är en där han lyfter fram vad de kristna har fått i Jesus. Och så säger han att vad det nu gäller, det är att vandra värdigt det som Kristus har gett dem, så vandra så och ha honom till sin Herre. Och så säger han särskilt detta: ni ska kunna glädja er och tacka Fadern som har satt oss i stånd att få vår del av det arv som det heliga äger i ljuset. Alltså denna glädje. Jag vill säga en sak till om detta med Jesus som Herre. Ni vet att när Martin Luther utlägger detta i katechesen, så har han ju hängt upp hela trosartikelns förklaring på detta: jag tror att Jesus Kristus är min Herre. Vi kanske inte riktigt har förstått hur oerhört både genialt och ändå mer personligt centralt detta är. Att han har hängt upp allt sammans på detta: Jesus är min Herre. Och det som Paulus nu säger här, det är det som Luther har fångat i detta: ni ska med glädje tacka Fadern,
glädje tacka Fadern för att det får vara så. Och vad nu hela brevet går ut på, det ser vi nu i den tionde versen som jag läste, och elfte om jag får fortsätta där. Så att ni kan vandra värdigt er Herre, står det, måna om att göra allt i hans behag. Och så står det, vi ber att ni ska bära frukt i allt gott och växa till i kunskapen om Gud, och att han ska rusta er med den allt övervinnande kraft som bara hans härlighet kan skänka, så att ni kan härda ut med allt och bära allt med tålamod. Och så kommer detta med att glädja er och tacka Fadern. Så ni förstår att så som Paulus ser det, så menar han liksom att här kommer nu en människa. Hon kommer bortkommen kanske, hon kommer utifrån i alla fall, eller hon kommer som en fånge som blir fri, och så blir hon förd in i Herrens Jesu rike. Och då har hon ännu inte sett allt vad som är hennes. Hon har ännu inte upptäckt allt detta. Utan vad nu Paulus ber Fadern om genom anden, det finns ett parallellställe i Efesierbrevet som är ännu tydligare om det. Han ber alltså att anden ska öppna ögonen på oss så att vi ser det vi har. Det var värdefullt att vi fick den här inledningen som kyrkoherden här gav i anslutning till Emmausberättelsen. Ni vet att det finns ju en hemlighet i den berättelsen. Låt mig ta den redan nu här eftersom vi fick det alldeles i inledningen. Och då menar jag det att där gick ju dessa lärjungar. Och de hade alltså Jesus bredvid sig. Han gick där. Men deras ögon var tillslutna så de såg inte vad de hade. Det är ju en fantastisk situation. De gick där alltså med Jesus bredvid sig. Den uppståndne, den levande Herren. Men de såg det inte själva. Och de talade med honom och han talade med dem. Och så till slut, det vi har här, så öppnades deras ögon. Och det är just det här som undan för undan är det kristna livets hemlighet. Att vi får mer och mer se det vi egentligen redan har. Men vi kommer upptäcka det flera gånger under det här bibelstudiet. Vi är blinda. Och det har vi ju fått lära oss, att vi är av naturen förblindade. Det hör till syndafördärvet. Och då är vi också blinda för att egentligen se allt det som vi egentligen redan har i Herren Jesus. Ja, det var själva utgångspunkten. Men sen ville jag, Jesus är Herre. Då vill jag först lyfta fram detta. Att han är skaparen. Han är skaparen. Det kanske förvånar någon att jag tar fram det först, men jag tror att det idag är väldigt viktigt att säga det. Och det är de vers som jag knyter an till här. Det är i samma första kapitel, så står det om Jesus i 16:e versen. Ja, man kan läsa 15:e först. I honom som är den osynlige Gudens avbild, först född före allt skapat. Ty i honom skapades allting, i himmelen och på jorden, synligt som osynligt, tronänglar, andemakter, furstar, väldigheter eller vad det vara må. Allt har blivit skapat genom honom och till honom. Han är till före allting och allting äger bestånd i honom. Jag tror att det är viktigt att betona detta, alltså att Jesus, han är Herre från början. Det är inte vi som egentligen gör honom till vår Herre. Det är viktigt att betona det av tre skäl. Först, vi lever i en pluralistisk situation. Och det kan vi på sätt och vis inte göra någonting åt. Och det måste vi på sätt och vis också acceptera. Vi måste acceptera att vi lever i ett land där det nu är olika religioner som trängs med varandra. Och att somliga inte vill vara kristna. Eller medvetet till och med säger att de inte tror på detta. Vi måste acceptera att det kommer in människor med helt andra religioner och utövar dem och finns mitt ibland oss, till exempel ifrån islam och så vidare. Men vad som är problemet, det är att nutidsmänniskan, om till exempel du och jag möter någon annan, så kanske de säger, ja, det är din tro, den får du ha, jag har min. Och då vill gärna den moderna människan tänka sig att det är vi själva som så att säga utväljer det vi vill tro på. Och då är det bra för oss.
Alltså denna renodlade subjektivism som gör alltså att Jesus blir min herre om jag vill ha honom som min herre. Men Bibeln säger tvärtom. Jesus är Herren. Vare sig jag tror på honom eller inte. Vare sig jag har kommit fram till honom eller inte. Så är han Herren redan före skapelsen. Och i och med att han är den som har skapat mig och allting är till i honom. Det fanns en bakgrund i Kolosse till detta. Jag ska gå in lite mer på det sedan. Men tills vidare, alltså gentemot pluralismens anda som blir en subjektivism, så behöver vi hålla fast vid att han är Herre som skaparen. Men sen är det av ett skäl till. Och det är att när vi alltså kommer tillbaka, när vi kommer till Jesus, så kommer vi tillbaka till honom som är den rätte Herren. Han är vår Herre, och frälsningen, den innebär alltså att vi kommer tillbaka till honom och att allting blir upprättat i honom. Han är den Herren som har gett oss vårt liv, och när vi alltså finner honom så kommer vi tillbaka till honom. Det betyder alltså att det är egentligen ingen motsats mellan skapelsen och frälsningen. Utan frälsningen är just att människan äntligen kommer tillbaka till honom. Det kristna livet är inget tillägg till det vanliga livet. Inget extra plus ovanpå på något sätt. Inget finare liv. Utan det är ett riktigt liv. Ett återställt liv med honom som är skaparen. Och sen det tredje skälet. Och det är det att det finns bara en enda verklighet. Jag vet inte om ni funderar över det, men det är ju faktiskt så att till den moderna tidsandan så hör det här att man i grund och botten så kan man, vad ska jag uttrycka det? Ja, i grund och botten så vill man inte kalla det där en verklighet, det som hör ihop med Gud. Man erkänner i princip bara sånt som vi ser, sånt som vi kan ta på, sånt som vi kan verkligen göra någonting av, det är verkligheten. Och om det finns någonting religiöst så vill man inte acceptera det som någon riktig verklighet. Utan det skjutsar man liksom upp i ett slags övervåning, och det kan man tycka och tänka vad man vill om det. Det är var och en står gärna, var och en fritt, och det kan du tro om du vill. Men att det skulle vara hänga ihop, det vill den moderna människan inte acceptera. Man kanske kan säga att det har skett en viss förändring under de sista 10 åren, vill jag säga. Den moderna människan har blivit något mer öppen för allting som är lite mystiskt. Det är nästan det okulta och det parapsykologiska. Det har skett en förändring. Men det är ändå någonting som man på sätt och vis menar att det hör till den där övervåningen. Man kan inte veta så mycket om det. Det är mystiskt och intressant, men man vill inte riktigt acceptera det. När nu Paulus på detta storartade, grandiosa sätt säger detta, att i honom skapades allting, och räknar upp och säger det synligt och osynligt. Det är en av de versar i Bibeln där just det här ställs fram och hålls ihop. Jag tycker det är väldigt skönt att ha den versen. Som någonting som har talat i vårt hjärta, att Bibeln lär oss hålla ihop detta. Visserligen är det osynligt för oss, men det är skapat i honom allt sammans. Verkligheten är egentligen en enda. Så Jesus är Herre. Men nu kommer vi till det som Paulus egentligen har som ärende. Och det är det som fortsätter sedan. Att när vi då kommer till honom så blir vi frälsta. Vi är i första kapitlet, versen 13. Det är han som har friat oss eller frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i det rike som tillhör hans älskade son. I honom äger vi förlossningen, förlåtelsen för våra synder. Ja, människan tror kanske själv att hon är sin egen. Människan tror kanske att hon har sitt liv i sin egen hand. Men i verkligheten så är hon bunden.
Och man kanske kan säga att nutidsmänniskan idag ofta upplever sin situation som ett mörker, som en bundenhet. Och när nu Paulus talar om det här från mörkrets välde till ljuset, så finns det ju mängder med ställen i Gamla testamentet som ligger bakom detta. Jag ska bara lyfta fram ett. Och det är ett välkänt ställe, men vi ska läsa sammanhanget Jesaja, slutet av 8:e och början av 9:e kapitlet. Ni vet det som vi får i julgudstjänsten. Men då står det så här i Jesajas bok 8:e kapitlet, vers 21 och 22. Det skall dra omkring i landet, nedtryckta och hungrande, och i sin hunger skall de förbittras och skall förbanna sin kung och sin gud. Och de skall vända blicken uppåt, de skall också skåda ned på jorden, men se där är nöd och mörker och natt av ångest. Ja, tjockt mörker är det fördrivnas liv. Och så fortsätter det i det nya kapitlet. Men kapitelindelningen är ju något som människor har gjort, så det är egentligen ett sammanhang. Dock, natt ska inte förbli där nu ångest råder. Och så citeras det vad som har varit i Sebulons och Naftalis land och så vidare. Och så kommer det, det folk som vandrar i mörker ska se ett stort ljus. Ja, över dem som bor i dödsskuggans land ska ett ljus skina klart. Jag menar att den här versen i slutet av 8:e kapitlet, den är väldigt träffande idag. För det som mest präglar mänskligheten idag, det är ångest. Det är vilsenhet. Det är denna djupa, djupa oro för vart det bär hän. Det är en väldig förändring. När jag tänker på när jag var ung, strax efter kriget, vilken framtidstro. Man kan nästan säga vilken romantisk, naiv framtidstro det fanns i västerlandet just när kriget tog slut. Och vilken negativ inställning man hade till tron på Gud och detta. Vi minns Hedenius-debatten under den tiden. Det var människan man trodde på. Utvecklingen, tekniken, framåtskridande. Det kanske var relativt begränsat till västerlandet, men det var det dominerande västerlandet. Men detta har helt förändrats. Idag är människan djupt, djupt orolig. Många skärmar av sig från det, men det kommer fram gång på gång. Och det förbluffande är inte minst att ungdomen känner av det. Ungdomarna känner av det. Jag vet inte om det var några av er som jag tog det som ett symptom, som jag kan inte mycket sånt, men jag råkade läsa en sida utav regissören Kai Pollack. Jag tror det stod i Göteborgsposten. Där han hade gjort en jämförelse med sin ungdom och kontakterna med dagens ungdom. Och bara nämnt lite grann om att när han var ung, det var på 50-60-talet tror jag det var. Ja, det som man oroade sig för då bland barn och tonåringar, det var ju för att föräldrarna kunde dö eller möjligen att det kunde bli krig. Men sa han just att skulle det bli krig, så skulle de ju absolut gå ut och köra bort de här fienderna. Det vill säga på ett naivt romantiskt sätt, så tänkte man då. Men idag, säger han, när jag träffar ungdomar, och han har ju träffat en del ungdomar ihop med sina filminspelningar vad man förstår, så undrar de om världen kommer att stå i 10 år till. Jag tror att vi ska observera detta. Så känner människan det idag. Och nu är alltså det underbara detta, att från detta mörker, från denna vilsenhet, från denna oro, så har Jesus, Gud har sänt sin son Jesus, och han har kommit och han har, som aposteln säger, han har fört oss ifrån mörkret till sitt ljus. Han har friat oss, frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i det rike som tillhör hans älskade son. Därför när Jesus kom så sa han ju helt enkelt, följ mig. Följ mig. Och det har alla dessa konsekvenser, att vi blir förda utifrån mörker till ljuset. Men så kommer det i versen efteråt här. I honom äger vi förlossningen, förlåtelsen för våra synder. Det ska vi lägga märke till. Idag diskuterar ju teologerna ganska mycket vad frälsning är. Men det är alldeles uppenbart
att det i Nya Testamentet, det innersta i frälsningen i Nya Testamentet och i hela Bibeln, det är att vi får det rätt med Gud. Frälsningen innebär att jag blir befriad från onda makter. Det gör det. Men det innebär framför allt att jag får det rätt med Gud. Sammanhanget är alltså den att det är alltså att även om vi människor har på samma gång som vi människor har hamnat i onda makters våld, det har vi, så har vi mitt i allt detta en egen personlig skuld, ett eget ansvar. Och vi måste få försoning och förlåtelse för detta, för att vi ska få det rätt med Gud. Som jag ser det, så är detta en av de kritiska punkterna för hur vår kyrka ska leva och vilken teologi vi ska ha i botten för vår kyrkas liv. Att man på den här punkten är suddig, oklar eller helt enkelt borta. Att man talar om frälsning och befrielse utan att hela tiden ha klart för sig att får vi inte rätt med Gud, så är ingenting rätt. Gud vill framför allt frälsa mig så att jag på nytt kommer tillbaka till Fadern, tillbaka till honom som är min rätte Herre. Och den poängen som ligger i det här, den versen vi hade innan, att ni ska med glädje tacka Fadern, den är viktig. Jag kommer tillbaka till den strax, men jag vill redan nu säga det. Har du tänkt på den förlorade sonen? När den förlorade sonen hade insett att jag vill gå tillbaka till min far, så hade han ju själv gjort upp ett slags försvarstal, eller man skulle säga ett böneformulär som han hade. Det vill säga, han hade tänkt ut att han skulle säga till sin far: låt mig få bli som en av dina drängar. Jag är inte värd att kallas din son. Det vill säga, han hade tänkt att han skulle få komma hem till sin far, men han skulle inte kunna tjäna honom med glädje längre. Men han skulle få sitt bröd, han skulle slippa svälta, och han skulle på något sätt kunna ha något slags, så att säga, relation till Fadern, även om det aldrig kunde bli bra mer. Han hoppades på det. Men när han kom så blev han mottagen med öppen famn och fick allt förlåtet, och det blev en stor glädje. Vi människor, vi kan utifrån våra egna tankar, vi kan bara begripa lagen. Det säger Martin Luther jämt. Han säger att lagen kan människan begripa av sig själv, men inte evangeliet. Evangeliet är den stora överraskningen. Och det är just detta som alltså är det underbara, att när människan vill vända om till Gud, så tänker hon själv att ja, jag måste ordna det så och så, och jag kan inte begära att Gud ska acceptera mig förrän jag är sån och sån. Och så möts vi av detta fantastiska evangelium, att allt är försonat. I honom har vi försoningen, förlossningen och förlåtelsen för allt sammans. Och så kan vi med glädje tacka Fadern. Ett annat sånt där citat som ni kanske kommer ihåg, och det är ju i Zakarias lovsång, där han profeterar om hur det ska bli i det nya förbundet. Så säger han också det här. Det brukar vi ju ha på midsommardagen, som ni vet. I Lukas 1. Det står att så att vi fria från det, kapitel 1, vers 74. Fria från fruktan och förlossade ur ovännens hand, skulle få tjäna honom i helighet och rättfärdighet inför hans ansikte i alla våra dagar. Alltså, vi skulle få tjäna honom fria från fruktan. Det är just det. Den förlorade sonen, han var rätt. Han tänkte, det här kommer inte gå. Jag kommer inte att få komma in i huset. Och det finns många människor som lever så. Många människor som själva, så att säga, har satt sig i det som de tror är Guds drängstuga, och lever i fruktan. Men Herren vill föra oss ifrån denna fruktan in i Faderns glädje. Vi får ha Jesus som Herre. Och nu fortsätter
aposteln med detta. Om vi fortsätter i den 18 och 19 och följande verserna. Jag läser lite grann till, för nu kommer han att poängtera detta ännu mer. Det är också han som är huvudet för kroppen, kyrkan, Kristus alltså. Han är begynnelsen, den förstfödde från de döda, för att han skulle vara den främste i allt. Ty det behagade Gud att låta all fullhet ta sin boning i honom och att genom honom försona allt med sig, sedan han stiftat frid genom blodet på hans kors. Genom honom skulle så ske med allting, både på jorden och i himmelen. Också åt er har han berett försoning. Åt er som förut var bortkomna och fientliga mot Gud i hjärtat genom era onda gärningar. Gud har försonat er i Kristi jordiska kropp genom hans död för att kunna ställa er fram inför sitt ansikte heliga och obefläckade och skuldlösa. Om ni nämligen står fast i tron och förblir orubbliga på grunden, utan att vika en hårsmån från löftena i det evangelium som ni fått höra, det som blivit förkunnat bland allt skapat under himmelen och som jag, Paulus, blivit satt att tjäna. Ja, någon kunde kanske säga, men käre Paulus, det där sa du ju nyss. Och då skulle Paulus svara, ja, just därför säger jag det om igen. Därför att Paulus, han vet att det är det här som är det svåra. Lade ni märke till, svåra att hålla fast vid. Lade ni märke till att i den översättningen som jag nu läst ur, där har biskop Gerts så att säga gett en extra poäng åt detta, att han säger att det gäller att utan en hårsmån vika ifrån detta. Det är en stark översättning som, där han försöker få fram just det ordet som ligger under i grekiskan. Men vad jag nu ville säga är det att jag menar att det här talar till oss både som enskilda och som kyrka. Och poängen är alltså att vi redan nu i Kristus som Herre har allt. Men att vi ständigt frestas till att inte tro det och försöka så att säga göra det till ett program som vi ska förverkliga eller till någonting som vi ska ordna själva. Och vi viker ifrån detta att vi redan har det. Det är därför Paulus är så noga med det. När han talar om försoningen så vill jag fästa er uppmärksamhet på att Paulus talar aldrig om försoningen utan att han nämner blodet. Sedan han stiftat frid genom blodet på hans kors. Varför är det nu så viktigt? Ja, jag tror att vi måste så att säga repetera den klassiska kunskapen på den punkten att försoningen är för Gud. Ni kommer ihåg berättelsen i andra Moseboken när folket skulle gå ut ur Egypten. Och domen skulle komma. Domen skulle gå över Egypten. Och den gick över Egypten, för därvis ängel gick genom landet. Och i vart hus så låg det någon död. Och det låg någon död, fanns någon som var död också i Israels folks hus. Men det var lammet. Det var lammet som i förväg på Guds egen befallning hade slaktats. Ställföreträdande slaktats. Och för att visa Herren det, för att visa fördärvets ängel från Herren det, så hade egyptierna tagit av blodet på lammet och målat på sina dörrposter utanför sitt hus. Märk det, utanför sitt hus. Och det står särskilt att då när ängeln gick igenom där så såg ängeln på det tecknet och då blev de skonade. Det ligger en hemlighet i det. Blodet var alltså ett tecken på att där hade redan lammet dött. Och därmed hade försoningen, deras skuld var sonad på ett förebildande sätt genom detta. Och på samma sätt är det nu vårt blod, det blod som skonar oss, det är Jesu blod. Och det är det som räddar oss och det är för Gud, det är för Herren. Därmed har det skett som skulle ske av försoning. Och det är det som Paulus säger att det har skett. Det har redan skett denna försoning och det ska vi alltså hålla fast vid.
Men nu menar jag att det svåra är för oss som enskilda att vi så lätt rubbas ifrån detta. Jag har läst någonstans, jag ska ta det som ett exempel, att ta en dag i ditt liv. Och så kanske du tar en tisdag. Och det kan hända att den kanske börjar lite olyckligt. Du kanske gärna vill ha din andakt på morgonen. Men det var någon människa som ringde telefonen långt innan du hann till någon andakt. Och det var något besvärligt. Och du kom ur gängorna så att säga redan från början. Och sen var du kanske på ett irriterat humör. Och du kanske kom ihop dig med någon, kanske någon hemma. Kanske någon annan person. Och du blev ännu mer besviken på dig själv. Och sen gick du kanske så att säga och tjurade över detta fram på dagen. Och var lite irriterad här och lite där. Och så när dagen var slut. Ja, så satt du med allt detta. Och det stod framför dig. För kanske det var en annan dag. Kanske inte samma vecka, kanske en annan vecka, kanske var en torsdag. Och den började som den skulle. Du hann med din andakt och det var gott att bedja. Och människorna var hyggliga den dagen och du var på gott humör. Och det hände ingenting särskilt. Och det var inga särskilda frestelser som kom över dig heller. Varken till avundsjuka eller onda begär eller någon irritation eller någonting sånt där. Och så sitter du där den kvällen. Ja. Men då är alltså frågan. Hur är det med din relation till Herren? Vad beror den på? Vad beror det på att Herren tar emot dig den där tisdagen eller den där torsdagen? Tar han emot dig på ett annat sätt, på en annan grund ska jag säga, den där misslyckade tisdagen? Eller på vilken grund kan du komma både den där tisdagen och den där torsdagen? Svar, du kan bara komma på en enda grund. På det som Jesus har gjort. För det som du var eller gjorde kan inte ändra din egen situation inför Gud. För den har redan Kristus ställt rätta. Så det enda du kan komma med är att du tror på honom och förtröstar på honom. Men vårt problem är alltså att vi vill vika en åt ena hållet, en åt andra. Den dag då det har gått något sånär så vill vi kanske hem det, tycker jag, men det kanske ja, det går rätt så bra nu. Vi kanske inte säger det. Och nej. Vi är ju evangeliskt Luthers fostrare, så det säger vi inte. Men vad vi tänker är en annan sak. Eller vad vi i hemlighet liksom får för oss. Eller vi vill vika åt andra hållet där vi tänker nej, men nu är det hopplöst. Och det farliga är då att vi tänker att om jag bara kan rätta till detta en annan dag, så ska det vara lättare för mig att tro. Jag tror att vi känner igen oss i detta. Och kanske särskilt om det är något särskilt vi har att kämpa med. Kanske en störd relation till en annan människa där det blossar upp känslor. Eller någonting av frestelse till orenhet och någonting sånt. Eller någonting med pengar. Vi kommer till det sedan. Ja. Och så det kanske går dåligt i kampen. Ja, då vill vi falla åt ena hållet. Eller det kanske går bättre i kampen och vi vill falla åt andra hållet. Nu vill Paulus hjälpa oss att inse att det enda som kan ge dig frid och trygghet är att Jesus är din Herre. Och det är det du ska vara glad för och ingenting annat. Icke vika en hårsmån inför detta. Man kunde när man läser de där verserna tro eller få för sig att Paulus skulle säga bara ni håller fast och så att säga sköter er och inte syndar. Och så är det inte det han talar om. Utan han säger i 23 versen om ni orubbligt står fast i tron. Och förblir orubbliga på grunden utan att vika en hårsprång från löftena i det evangelium som ni har fått höra. Det är vad han vill komma till. Och nu menar jag att det här gäller oss också som kyrka och församling. Det gör det. Och då menar jag på det viset att det finns, Gud vare tack, så finns det sånt som händer med oss i församlingen, i kyrkan. Strömningar som kommer. Jag tror att Gud skickar oss sådana. Det är gott att han gör det. Men det finns en risk med det. Och det är att vi frestas att göra ett program av det. Och så tänker vi kanske, jaha, särskilt om vi då jämför oss med någonting som har skett på något annat håll. Vi kanske har sett en underbar förnyelse någonstans i någon annan församling eller kanske rent av någon annat land. Och så tänker vi, ja, det ska vi nu förverkliga. Och det är en god tanke att vi vill ha det så.
Men så smyger sig lätt detta in att så länge som vi inte har kommit dit och dit, så har vi inte rätt ställt. Och då, vänner, då är grunden återigen någonting annat än Kristus. Jag tror att det är en väldig risk i detta. Då får vi människor, präster, medarbetare som går omkring med ett slags dåligt samvete, en oro, ett slags program som ligger en bit fram i tiden och tänker att när vi kommer dit och dit, då kan vi börja tro att vi är som vi ska vara. Men vi har ju redan allt i Kristus och kommer aldrig få någon annan grund. Och vad vi behöver göra är att tro på honom. Och när vi tror på honom så kommer vi att se mer och mer vad vi har, och då kommer det börja blomma. Men om vi tror att det ligger i framtiden någonstans, ja, då har vi vikt ifrån grunden. Och då blir vi ängsliga, lagiska kanske, eller stressade. Och det finns åtskilligt sånt i vår kyrka idag, där man jämför sig med andra och tänker det måste vara så, det måste vara så. Och själva ambitionen är inget fel på, men om det får oss att vackla i tron, så är det en stor risk. Och därför behöver vi lyssna på detta. Hur Paulus vågar säga till denna säkerligen på ett sätt ganska primitiva och enkla och lite röriga församlingen Kolossa, att vi har allt, förtrösta på det. Vik inte en hårsmån ifrån grunden som ni har fått i Kristus. Jag hoppar nu över i brevet, så hoppar jag över slutet av första kapitlet, mest för mitt temas skull. Men så kommer vi in på det andra kapitlet, och då märker vi att Paulus fortsätter den här tråden. Han säger så här, jag läser innantill: jag vill nämligen att ni ska veta hur hårt jag kämpar för er och för dem i Laodikea och alla andra som inte lärt känna mig personligen. Jag vill att deras hjärtan ska styrkas och att de ska bindas samman i kärlek och få uppleva hela rikedomen av en fast och genomtänkt tro och så lära känna Guds hemlighet Kristus. I honom ligger alla visdomens och kunskapens skatter förborgade. Detta säger jag för att ingen ska bedra er med bestickande ord. Ty även om jag är kroppsligen frånvarande, så är jag ändå med er i anden och gläder mig när jag ser den goda ordningen hos er och fastheten i er tro på Kristus. Vad han nu kommer till i det här lilla avsnittet och i det som det fortsätter, det är att vi har redan fått allt. Men det finns människor som på något vis kommer och säger att det fattas någonting. Och det här. Det var alltså så i Kolosse, jag kan säga det redan nu, att man vet inte så mycket om bakgrunden till brevet. Men sammanhanget var alltså det när Paulus säkerligen hade skrev två brev ungefär samtidigt. Ett till Efesus, och det brevet skulle troligtvis gå som en slags rundbrev till de där församlingarna inne i det vi kallar Turkiet nu, det man kallar Mindre Asien då. Och Kolosse var en av de städerna. Men troligen var det så att medan Paulus höll på med detta så fick han särskilda underrättelser att det hade uppstått en andlig rörelse som hade trängt in i Kolosse och som hade dragit med sig en del människor. Hur långt vet vi inte. Och den var en blandning av lite olika andliga ingredienser. Det fanns en del mystik, det fanns en del tro på änglar och det fanns en del judisk lagobservans som i viss mån påminner om det som ligger bakom Galaterbrevet. I alla fall, nu börjar Paulus så vackert och säger att jag vill att ni ska veta att ni redan har allt i Kristus. Och lägg märke till att han då säger att det handlar om att uppleva eller upptäcka. I den nya NT 81 står det inte riktigt så. Där står det så här: för att det ska styrkas i sina hjärtan, andra versen, och förenas i kärlek och nå fram till hela den djupa och rika insikt som är kunskapen om Guds hemlighet, Kristus. Men lägg märke till att, som jag sa i början, det handlar alltså om att se någonting, inse någonting. Och ta ut
det som vi har. Att ta ut detta och se det och upptäcka det istället för att snegla efter någonting annat. Och jag skulle vilja lyfta fram ett par bibelställen om detta. Första Johannes 3. Där står det så här. Första Johannes brev, 3 kapitlet. Står det första versen. Se vilken kärlek Fadern har bevisat oss när vi får kallas Guds barn, och vi är det. Se vilken kärlek Fadern har bevisat oss när vi får kallas Guds barn, och vi är det. När jag läser den versen så tänker jag återigen på den förlorade sonen. Han kom hem och längre berättar inte berättelsen. Men dagen efter, hur var det då? Jo, precis som fadern hade sagt den andra sonen, allt mitt är ditt. Så fick han leva. Nu var han hemma, nu var han barn igen. Allt mitt är ditt. Och det är det här som Paulus vill få fram, att är vi nu barn så har vi allt i Kristus. Har vi honom som Herre så behövs ingen mera. Vi har honom. Allt mitt är ditt. Och det är också det som ligger när vi tänker på hur det ska, vårt liv ska utvecklas. I den stora texten i Johannes 15 med vinstocken och grenarna. När vi har läst det, det har vi gjort många gånger, så vet vi att det är huvudordet förbli. Förbli i mig. Om ni förblir i mig, ni förblir i mitt ord, ni förblir i min kärlek. Och man kan ju säga att om man skulle på modern språk ha någon slags program för en gren i vinträdet, så skulle man ju säga program. Behövs inget annat än att grenen sitter kvar, så kommer den att bära frukt. Och så menar jag att på samma sätt så behöver vi ha denna egenartade trygghet och fäste i Kristus. Att vi behöver inget mer, inget annat än det vi har i honom. Men vi behöver ständigt ta ut mer av det som finns i honom. Jag säger det en gång till. Vi behöver ingenting annat och ingenting mer än det som finns i honom. Men vi behöver ständigt ta ut det som vi har i honom. Precis som grenen ständigt tar ut detta ur vinstocken och bär sin frukt. Och det är nu det som är poängen nu i det Paulus ska säga. Och efter pausen ska vi fortsätta och gå in på lite grann hur han utvecklar detta. Men nu tar vi åt oss det här att vi behöver om och om igen våga se vad vi har i Kristus. Upptäcka det mer och mer. Fördjupas i tron på det som han är. Och våga tro att det är nog. Att det är tillräckligt. Att vi inte låter oss som det ger efter för någon som kommer, som det står här, och betalar bestickande ord. Och kommer med någonting annat. Ja, ska vi sluta där. Om vi då går in i andra kapitlet. Så ser vi där i 6 versen hur Paulus för detta vidare. Vad vi har fått, att det gäller att hålla fast vid det och leva av det. Så som ni nu har tagit emot Kristus Jesus som er Herre, så förbli i honom. Rotade i honom och uppbyggda i honom. Fast förankrade i tron, alldeles så som ni har blivit lärda. Ständigt överflödande av tack och lov. Lägg märke till det här där det står att, innan jag går vidare, hela tiden så är det sådana uttryck som handlar om att vi har det och ska utnyttja det. Om jag tog en annan lite mer drastisk bild så tror jag vi kan förstå skillnaden. Låt oss säga att det är en familj som håller på att spara till någonting, eller en enskild person. Då har man hela tiden det som någonting som man måste göra. Man måste spara så och så mycket, och så till slut ska man kanske kunna
skaffa det och det. Då har man det framför sig. Men däremot om en människa eller en familj redan har ett stort kapital. Eller får ärva det. Eller får det på något annat sätt. Ja, om det då ska skaffa någonting så går det och tar ut av detta. Och använder till det som skulle skaffas. Och det är precis tvärtom då. Och nu menar jag att det som blir den djupa skillnaden. Det är om vi ser vårt kristna liv. Där vi som någonting. Där vi ständigt ska gå och spara. Få ihop. Kunna komma därhen att vi har det. Eller om vi vågar se vårt kristna liv. Som någonting där vi redan har fullheten. Rikedomen. I Kolosserbrevet används uttrycket fullhet gång på gång. Det är det som det handlar om. Och då handlar det om att våga tro det. Och nu så för Paulus det här vidare och säger att passa noga på i 8:e versen att ingen rövar bort er med hjälp av en tom och bedräglig filosofi som bygger på vad människor har lärt och bestäms av denna världens makter och inte av Kristus. Ty i honom, i hans kropp, bor hela gudomens fullhet och i honom äger ni den fullheten. I honom som är huvudet för alla furstar och väldigheter. Och så kommer det om dopet. I honom blev också ni omskurna. Den omskärelsen gjordes inte med händer utan ni avkläddes er gamla människa. Så är det med Kristi omskärelse. Ni blev begravda med honom i dopet. Där blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft. Han som uppväckte honom från de döda. Ni äger redan. Och vad är det nu som kan dra oss ifrån det? Här i Kolosse, där var det alltså någon slags ny lära. Bland annat så, man tror i alla fall att den hade ett visst samband med den rörelse som man har kallat för gnosticismen. Som var en synkretistisk religiös strömning som var väldigt stark under den här perioden och ett gott stycke in på tiden efter Kristus, ett par århundraden fram igenom. Där hade man bland annat den uppfattningen att det hade hela tiden skett emanationer, det vill säga utlopp där den ena makten så att säga har avsöndrat en ny makt och så en ny makt och så vidare. Och så ville man då placera in Kristus någonstans i allt detta. Och då blev han ju bara en makt bland andra. Och det gällde ju att se till att man fick kontakt med eller trodde på den som var starkast. Det var sådana här tankar som tydligtvis hade kommit in i Kolosse. Och därför så hade människor gripits av fruktan. Och tänkte att vi kanske måste ha reda på vad det är för några makter som är bakom detta och detta. Vad vi nu själva kan behöva tänka på i det här sammanhanget, det är, menar jag, två saker. Det ena är att det kan komma sådana strömningar utifrån som drar oss ifrån Kristus. Och ser vi till vårt allmänna läge idag så är det just precis så det ligger till. Människor har börjat bli mycket mer religiöst intresserade idag. Men det är egendomliga strömningar med inslag av mystik, spiritism, okulta fenomen, parapsykologi, religioner som kommer borta ifrån Asien och så vidare. De är kanske inte så stora när det gäller samfund och sådant, men den kraft de kan ha på enskilda människor är väldigt stor. Vi ska absolut inte underskatta detta. Och på sätt och vis så är det ett tecken på kyrkans svaghet. Att så många människor fångas av detta. Och sugs med. Och åtminstone till en viss tid tror på det. Eller söker i det sammanhanget. Det är alltså någonting som kommer utifrån. Och givetvis när en människa som kanske har kristen kunskap eller har det alldeles in på sig, dras till något sånt, så beror det på förvillelsens makt. Att frestaren lockar alltid oss människor till att välja något annat än Kristus. Där ligger faran.
Men sen tror jag också vi måste inse att det som Paulus här menar, det är att det även inom den kristna läran så kan det bli en sån förskjutning så att vi frestas att ägna oss åt någon del av det som hör till vår kunskap om Gud och den kristna tron. Ägna oss åt det så att själva centrum förrycks och vi inte längre har allt i Kristus. Det har vi också sett exempel på. Om jag bara ska ta något enda, så vet vi att vi i olika sammanhang för en del år sedan så upptäckte vi på ett nytt sätt vad helandet är och vilken roll det spelar i Nya testamentet. Och just därför att vi hade levat i en period då vi tillsammans med västerlandets allmänna materialism och sekularisering nästan hade stängt ut tanken på att Gud kunde göra någonting som bryter det vanliga kausalschemat, så var det väldigt viktigt att vi som kristna på nytt vågade tro på ett enkelt och barnsligt sätt på bön, helande och under. Jag tror att det var väldigt viktigt. Men så har vi också sett att så har det funnits strömningar som så att säga har gjort detta till ett slags centrum. Som utvecklar en hel teologi om helandet så att det nästan är det som alltihopa går ut på. Och då, lägg märke till det, att då blir det någonting som flyttas framåt. Helandet blir någonting, där är vi inte än. Vi ska det. Och så förrycks grunden och blir någonting annat. Jag tar nu detta som ett exempel. Jag menar, vi behöver hela tiden bli uppmärksamma på att vi lever inom den kristna läran. Att när vi lever inom den kristna läran så finns det en risk att vi börjar överbetona eller syssla så mycket med någonting så att det tar bort oss ifrån själva grunden. Det kan vara någonting annat, det kan vara någon liturgisk fråga eller det kan vara någonting som gäller kyrkans liv som plötsligt blir så dominerande så att det på något sätt tar bort Kristus som grunden. Och vad nu, när nu Paulus säger att ni äger redan den fullheten, så tycker jag det är så underbart att han pekar på dopet. Han pekar på dopet. Det ligger så nära till hands för oss att vi vill föra det tillbaka på någon bestämd upplevelse. Som vi kanske kan minnas eller som var så och så stark. Men Paulus för det tillbaka till dopet. Där har detta skett. Det är genom dopet som vi har blivit förda in i allt det som Kristus har. Då avkläddes den gamla människan och då fick vi blivit begravda med Kristus och har fått sedan också stå upp med honom. Och om vi då får gå vidare genast till nästa avsnitt, så handlar det just om det här med att vi får våga tro att vi är fria och inte behöver leva i fruktan. Jag läser från 13 versen. Också er som var döda genom era synder och genom ert oomskurna hjärtelag, också er väckte han till liv tillsammans med honom. Han har förlåtit oss alla våra överträdelser och utplånat det skuldebrev som punkt för punkt förklarade oss skyldiga. Det skaffade han undan genom att spika fast det på korset. Han avväpnade furstarna och väldigheterna och lät dem bli till skam inför alla när han på korset triumferade över dem. Och han fortsätter: låt alltså ingen döma er för det ni äter eller dricker eller fodrar att ni ska iaktta någon viss högtid eller fira nymånad eller sabbat. Sådant är bara en skugga av det som skulle komma, en skugga av Kristus som är verkligheten själv. Låt inte er seger dömas bort av den sortens folk som gör ett stort nummer av sin ödmjukhet och sin ängladyrkan och gör sig märkvärdiga med sina syner och är uppblåsta utan själ genom något som köttet har kommit på. Sådana har inte hållit fast vid förbindelsen med huvudet Kristus,
Och ändå är det genom honom som hela kroppen växer till på det sätt som Gud vill, sammanhållen med hjälp av sina leder och band. Och han utlägger det lite till. När ni nu har dött med Kristus, bort från denna världens makter, varför låter ni då sådana föreskrifter påläggas er, alldeles som om ni alltjämt levde kvar i världen? Rör det inte, smaka inte heller på det, snudda inte ens vid det. Varför det? Allt sammans är ju till för att förbrukas genom att man använder det. Sådant är bara människors bud och stadgar. Visst har det börjat gälla för visdom, inom citationstecken, en visdom som består i påhittad gudstyrkan, i förutmjukelse och späkning av kroppen. Men någon heder är det verkligen inte. Det tjänar bara till att göda den gamla människan. Ja, ni märker att Paulus är ute efter att bevara vår frihet. Bevara vår frihet. Och jag vill se det här, de här avsnitten som att det dels gäller att vi är fria från det förflutna som kan anklaga oss. Och dels är vi fria i nuet. Vi är alltså fria från det förflutna. Det har vi säkert själva och kanske ibland, kanske vid kontakten med andra människor, kanske i själavård. Så har vi märkt det, hur svårt det kan vara för en människa att våga tro att hon är fri från det förflutna. Och nu fanns det tydligen sådana tankar i de här religiösa grupperna eller strömningarna i Kolosse, att det var bundet till vissa makter, kosmiska makter. Och så frestades man att tro att man måste göra något särskilt för att bli fri från det. Och ju mer, vad ska jag säga, osäker man var, ju mer bristande information eller halvdan information man fick om detta, desto mer lämnades man ut åt fruktan. Det underbara är nu alltså att evangeliet säger att Kristus i alla stycken har sonat allt. Ingen kan anklaga oss när Kristus har dött för oss och vi sätter tro till honom. Han har verkligen sonat allt. Han har avväpnat sådana här makter, säger Paulus. Paulus är suverän i detta, att han gör inte som den moderna teologen kanske, att han säger att det finns inga sådana här makter. Det är naiva som tror på det. Paulus resonerade så. Han säger okej, det finns säkert många väldigt med makter, men Kristus har avväpnat dem allihop. Och det är naturligtvis mycket, mycket starkare. För då är all fruktan borta. Kan man först argumentera att det finns inte. Och sen människan sitter där med sin fruktan ändå. Det är hon inte hjälpt med. Nej, säger Paulus. Jag vet, det finns änglamakter och det finns olika sorters makter. Men vad det än är, så har Kristus avväpnat dem. Och kommer de anklaga oss, så har han punkt efter punkt, så har han burit detta och naglat fast skuldebrevet vid korset. Allt är betalt. Det är ju i det sammanhanget som han använder den här bilden med skuggan och kroppen. Det dröjde en hel del år för mig som präst innan jag riktigt begrep vilken väldigt fin jämförelse det är. Tänk dig en sommardag när du kanske sitter ute i din trädgård. Och så tänk dig att det kommer en person som kommer lite snett framifrån emot dig. Och du kanske har en öppning i häcken eller i grinden eller något sånt där, och du ser först bara en skugga. Så småningom så kommer ju den personen vars skugga du har sett, men skuggan är precis som personen. Den har solen i ryggen och därför faller skuggan framför den. Vad Nya testamentet, det finns i Hebreerbrevet samma utläggning, vad Nya testamentet menar är alltså att de offer och de olika gudstjänstformer som fanns i Gamla testamentet, de var en skuggbild av honom som skulle komma. Men när han kom, så var han ju, är ju han verkligheten och det enda som betyder någonting. Så visst fanns det offer förut, det fanns olika sorters reningar och allt detta, men det var bara en skuggbild. Och så kommer Kristus och han är verkligheten. Och då har vi allt i honom. Och därför när nu kom människor som ville återuppliva en del av den judiska gudstjänsterna, kanske vissa reningar, kanske vissa
regler man skulle följa. Så säger aposteln, allt samman finns i Kristus. Han är verkligheten, det där var bara skuggan. Men sen när det gäller att vi är fria från det som är i nuet, så tror jag det här är också mycket angeläget för oss. Det talas om föreskrifter som säger att rör inte detta, och det talas om nymånader och sabbater och högtider och så vidare. Och det talas om att människor är stränga med detta. Ja, vänner, om vi tar det på allvar med Gud, så är det alltid så att vi sneglar på varandra. Och om vi då kanske upptäcker att nu gör den och den människan det så och så, det borde jag kanske också göra. Eller om det kommer in ett visst mönster, kanske i gudstjänstlivet eller i församlingen, så kanske man tänker, det skulle jag nog också göra. Och i och för sig så kan ett mönster vara gott, en vana vara god. Men om jag börjar tänka, jag måste göra detta för att ha det rätt ställt, då är det farligt. Och vad som nu hände här nu i Kolosse, och ännu mer i Galaterna, hos Galaterna, det var ju att de ville påverka och binda varandra på det viset. Att de till exempel sa som så att det är klart, det står i Gamla testamentet att man ska hålla nymånaden och högtiden på det viset. Och det var ju Guds ord och det var ju Guds folk, och det är klart att det ska vi göra. Eller någon kom och sa det att jag har kontakt med änglar. Fantastiskt. Och ängeln säger att jag ska göra så och så och så och så och så vidare. Och så trodde man på det. Och så sneglar man alltså efter någonting som verkar mera fromt än det man har själv. Mera strängt än det man har själv. Och så vidare. Vi behöver alltså se detta. Att har Kristus frigjort oss, så är vi fria. Och jag behöver inte göra någonting för att få det rätt. Utan jag får tro att jag på Kristus har alltsammans. Med honom som grunden. Och sen det mönster jag följer, det följer jag därför att Gud vill att jag ska bruka Guds ord, att jag ska bedja, att jag ska vara med i församlingen. Men inte för att bli rättfärdig genom det. Och det ligger en frihet i detta. Och ni vet att det kan till och med vara så att man i vissa lägen måste skaka av sig någonting och säga att jag, vad du än säger, jag gör det ändå. Ni vet det där med starka och svaga. Att man mot den starke som vill döma en, så måste man kanske visa sig själv skärpt och visa ifrån sig detta. Just därför att Paulus, som Paulus säger här, låt ingen döma er för detta. Att vi inte accepterar det. Att vi inte går omkring med dåligt samvete för att någon säger att så och så ska man leva. När det bara är någonting som människor vill göra sig extra märkvärdiga med. Och i Gerts översättning, det är en väldigt svår vers den där, så tar han den tolkningen, och jag tror att den är riktig. Någon heder är det inte, det tjänar bara till att göda den gamla människan. För den gamla människan har inget emot att vara from, om den bara får vara i fred och till och med får växa. Den gamla människan kan vara mycket religiös och till och med lagiskt sträng, bara den får hävda sig gentemot andra och gentemot Gud. Nu har vi lite grann kvar detta med Jesus är Herre, hur vi då är kallade till att leva. För nu kommer det i tredje kapitlet. Om ni alltså har uppstått med Kristus, så sök det som är i himmelen, eller det som är där ovan. Det är ju där som Kristus är, han som sitter på Faderns högra sida. Tänk på det som är där uppe, inte på det som är på jorden. Ni dog ju och ert liv är fördolt med Kristus i Gud. När Kristus visar sig igen, han som är vårt liv, då ska ni tillsammans med honom träda fram i härlighet. Ja, det här det betyder alltså allra först att vi har, i och med att Jesus är vår Herre. Nu tänker jag på det med slaven igen. Slaven som kanske står på torget och jämför sig med en annan slav och säger att du förstår, min Herre, han har. Det vi alltså kan säga är att han har ett rike som inte är av denna världen. Denna världen kommer att förgås. Det kommer att ta slut alltihopa. Men Jesus, han har ett rike
som inte är av denna världen. Och han har redan uppstått. Och här säger Paulus att vi har redan fått hans liv genom dopet. Så har vi dött med honom och stått upp och har redan del i hans liv. Och därför säger han, tänk på det, räkna med det, tro på det. Och det betyder alltså att vi medan vi är i denna världen, tror inte på denna världen, utan tror på detta nya. Vi tror på det som Kristus har. Och har alltså vårt sinne vänt till det. Och är kopplade till detta. Och har vår trygghet i det. Och här ser vi nu återigen hur aktuellt det här ordet är. Vi har ju upplevt en period om människors oro för kapprustning och vapnen och allt sammans har avsatt en stark fredsrörelse. Jag tror att det är viktigt att man gör allt som göras kan för att på något vis hejda denna vansinniga kapprustning och försöka samla alla goda krafter till så pass mycket försoning som det går att få. Men vi har också sett att i denna rörelse så finns det strömningar där människor till slut grips av panik. Därför att om en människa bara har denna värld och bara har de nu konstellationer som finns i nuet, så ser hon till slut inget hopp. Då grips människan av panik. Men vi vet att Kristus, han är redan uppstånden och han är redan i ett annat liv. Så det som är på jorden, det behöver vi inte satsa på. Vi behöver inte tro på det. Vi kan arbeta i det. Som någon har sagt att denna världen, den duger inte att tro på det, men den duger att tjäna i. Precis som Jesus gjorde. Han tjänade här, gick här och var bland människorna och tjänade. Men han trodde aldrig på den. Mitt rike är inte av denna världen. Och det är alltså på det sättet som vi nu får leva, säger aposteln här i de första verserna. Och så kommer det, vilken vardagskonsekvens det får. Han säger i femte versen, döda därför de lemmar som hör jorden till, otukt, orenhet, lusta, ond begärelse och girigheten som är rena avgudadyrkan, som drar över sig Guds vrede. Men sådan sysslade också ni förut, det var det ni levde för. Låt mig först säga att det är påfallande att aposteln här nämner två slags synder. Det är faktiskt så man kan undersöka allting och man kan göra kataloger av allting och man kan göra statistik av allting. Vissa teologer har också gjort statistik på vilka synder som så att säga nämns mest eller mest intensivt i Nya testamentet. Och då är det faktiskt de här två. Otukten och habegäret eller girigheten. De toppar den listan i Nya testamentet. Och där ligger en tankeställare. För det betyder alltså att de är de största riskerna. Och vänner, är det inte märkligt att se att det är just dessa två som är vår tids stora, stora frestelser och synder i vår tidsanda. Girigheten, jag tycker nog inte att det är den bästa översättningen idag, utan jag tycker nog att den översättningen som på något ställe finns i NT81 med habegäret, att det egentligen är den bästa översättningen. För i grundtexten står det pleonexia, och det betyder begär efter mer. Och det är väldigt avslöjande. Begär efter mer. Så det är egentligen en komparativ form. Mycket och mer. Och mer heter pleo. I den formen alltså. Och nexia det är att vilja ha. Att vilja ha mer. Och det är just det som är signum på något sätt för vår tidsanda idag. Och så otukten, allt det som hör ihop med förhärligandet av det sexuella. Till tidens
drag på de allra sista åren hör ju att om man kommer in i en bokhandel så är ju bokhandelsdiskarna numera översvämmade av en sorts populära romaner. Jag har inte läst någon av dem, men jag har förstått av anmälningar att de är överfulla av, inte romantik egentligen, utan av en massa löslighet där inte minst kvinnor spelar huvudrollen. Det är en ny trend, populära romaner som säljs mycket, kommer från Amerika vad jag kan förstå, många av dem, och som spelar på människors sämsta lidelser. Det är en sån där tendens idag. Och konsekvensen av den är ju allt det som vi ser i familjeupplösningen och människors brist, att människor snart inte vågar tro på äktenskapet. Jag menar för min del att när människor diskuterar ungdomarna och samboförhållandet så ska vi i alla fall veta detta, att på djupet ligger hos många unga människor, jag har förstått det när jag pratar med dem, att de inte vågar tro på någonting och heller inte på äktenskapet. Det ligger alltså en djup tragik inunder detta. På samma sätt som de naturligtvis är frestade till att utnyttja varandra och inte våga stå för någonting. Men det ligger också på djupet en bristande tro på att det finns någonting som håller. En Gud som skulle kunna hjälpa dem och någonting som är bestämt. Och därför vågar de inte tro på att gå in i någonting. Det är tidsandans bittra frukt som ungdomarna skördar på det sättet. Nåväl, dessa två synder, de nämns. Det finns en egendomlighet i sättet som Paulus talar här. Och det är att han säger, döda därför de lemmar som hör jorden till. Men när han sen räknar upp det, så räknar han inte upp några lemmar, utan då räknar han upp otukt, orenhet, lusta, ond begärelse och girigheten och så vidare. Det vill säga han räknar upp synder och handlingar. Och då tänker Paulus som så att vi har ju egentligen dött. Och den gamla kroppen, den som präglar detta, om man skulle satsa på denna jorden, om man konsekvent skulle sluta tro på Gud och konsekvent skulle sluta tro på ett evigt liv och så ändå komma någon vart här i världen och bara tro på det, ja, då skulle man ju utveckla just de synder som finns här. Och det är de gamla lemmarna, säger Paulus. Den gamla kroppens sätt att leva här i världen. Nej, döda det, säger Paulus. Och därför menar han egentligen döda de synder och handlingar som hör det gamla livet till. Sen räknar han också upp allt det andra med vardagslivets synder. Vrede, häftighet, ondska, smädelse och fräckheter. Ta det inte i er mun, säger han. Ljug inte på varandra. Och så kommer det som är den positiva sidan. Ni har klätt av er den gamla människan med allt vad den gör. Ni har klätt er i den nya. Den som förnyas till sann kunskap och till att bli en avbild av honom som har skapat den. Jag vet ni, det här med kläder, det ligger väldigt mycket i det. När Paulus tar de här orden, jag har läst det och lärt mig det för ganska många år sedan, men det var en upptäckt när jag läste det. När Paulus tar de här orden i sin mun, när han säger hur vi alltså ska leva, de kommer sen i den 12:e versen. Kläd er alltså ni som är Guds utvalda, hans heliga och älskade, i innerlig medkänsla, i vänlighet och anspråkslöshet, i mildhet och tålamod och så vidare. När han tar de orden i sin mun så tycker vi kanske att det är en fin uppräkning av hur en människa ska vara. Men för Paulus är det inte alls så. Paulus ser Jesus framför sig då. Det gör han. Och någon forskare har till och med letat upp genom att ta och gå ord för ord att somliga av de här orden, om man går tillbaka till Gamla testamentet, ni vet allesammans att Nya testamentet skriver på grekiska, Gamla testamentet skriver på hebreiska. Men det finns en mellanstation där, och det är att Gamla testamentet blir översatt till grekiska innan Nya testamentet kom. Och därmed fick alla gamla testamentliga ord en grekisk motsvarighet. Så man kan alltså via den översättningen Septuaginta så kan man kolla vilka ord vilken betydelse de orden har i Gamla testamentet.
Och då ser man alltså, om man nu jämför detta, att flera av de ord som Paulus använder här när han positivt beskriver det nya livet, det är ord som används om Gud i Gamla testamentet. Om Gud och inte om människor. Det är faktiskt till exempel så att ett sånt ord som barmhärtig, det som vi har i barmhärtige samariten, det heter innerlig medkänsla, någonting som är här inne. Det används i Gamla testamentet inte om människor, bara om Gud. Och det är inte förrän man kommer fram i Nya testamentet som det används om Jesus. Det står att han ömkades över kvinnan, änkan i Nain. Eller det står om samariten att han ömkade sig. Men sen tar apostlarna, när detta har hänt, sen tar de det frimodigt och använder de oss. Och då tänker de på det här med kläder. Vad menar jag då med kläder? Jag menar det att när Kristus var här på jorden så var han klädd i detta. Han var klädd i kärlek. Han var klädd i godhet. Han var klädd i barmhärtighet. Han var klädd i tålamod. Och nu är han inte kvar på jorden. Nu har han gått till himlen. Men han har lämnat kvar sin dräkt till sin kropp, till oss. Och den har vi fått i det heliga dopet. Och den vill Guds ande ge oss varje dag. Den vill han ge oss varje dag. Och nu vet du hur det är med kläderna. De hänger på din stol eller de ligger någonstans i ditt rum på morgonen när du vaknar. Och så tar du på dem. Och så har du och jag fått kläder. Vi har fått de här kläderna. Godhet, mildhet, saktmod, tålamod. Och de andra däremot. Ja, de har vi egentligen lagt av. De har vi bytt bort detta med vrede och häftighet och ondska och smädelse och så vidare. De har vi egentligen lagt av oss. Och så har vi tagit de här nya. Men nu är vi sådana att rätt som det är. Jag brukar använda, när jag talar till ungdom, så brukar jag använda en liten drastisk bild som jag kanske får lov att ta här också. Jag säger så här att tänk dig att det är en pojke som kanske är sådär en 8-9 år. Och så är det fredag. Och så säger hans mamma lite trött till honom att hör du, nu har du haft de där jeansen, har du haft dem hela veckan, så de ser ut. Nu lägger du dem där ikväll, så ska jag ta dem i tvättmaskinen i morgon bitti. För det hinner mamma med göra på lördag. Ja, och så är då lille Kalle, han är uppe lite tidigare än mamma, för det är lördag så kanske hon inte går riktigt så tidigt. Och han har till och med hunnit springa ut när hon kommer upp och ska börja tvätta. Men vem får hon se om inte sin kära Kalle, och han är ute och springer i de gamla byxorna i alla fall. Och då kallar hon in honom och säger att vi har ju sagt att du skulle lägga av den om jag har lagt fram nya. Ja, det glömde jag, säger han då. Och nu menar jag lite drastiskt att nu är vi sådana. Att Guds ande kommer på dig och mig med att säga, men vad är det? Är du ute och springer i din gamla avundsjuka och din hårdhet och din elakhet? Och din, ja, det har du lagt av. Och jag har gett dig nya kläder. Kärlek och godhet och frid. Ja, säger jag. Och så får vi bekänna och lägga av och ta på oss det nya. Men det underbara är alltså att dräkten finns. Kläderna finns. För Kristus har levat fram detta. Och skänkt oss det. Och vi får ta på oss det. Det är inte frågan om en inre mobilisering av våra bästa egna krafter. Utan det är frågan om någonting som vi får ta på oss. Och därför den kampen som vi är inne i. Den kampen mot det gamla. Den är en kamp under den segerns förtecken. Och jag vill gärna ge dig den trösten och det rådet åt oss när vi kämpar med någon synd eller någon olat hos oss själva. Att på samma gång som vi ber och säger Herre, ge mig nu detta och hjälp mig med detta. Att vi också tackar Herren. För att han redan har segrat över detta. Berättelsen om hur Jesus vann över frestelsen. Som vi har i Matteus 4 med parallellen. Den är ju inte i första hand bara ett exempel. Som liksom jag ska läsa. Åh, ja visst, så här ska det gå till. Jag ska kämpa så. Utan den är ju i första hand ett evangelium om att Jesus har vunnit. Det jag aldrig kunde vinna. Han har segrat på ett sätt som jag aldrig kunde. Och jag får leva av den segern. Jag får alltså säga, Herre, det här det har jag misslyckats med. Men tack för att du har vunnit över sånt här också. Jag behöver ha den tron först. För att sen kunna bedja rätt
om hjälpen i frestelsen. Och sen är vi strax framme vid den vers där jag hade tänkt sätta punkt. Det står alltså i det tredje kapitlet, så fortsätter det så här, 14 versen: kronan på allt är kärleken. Den är bandet som håller ihop allt det andra, så att det blir som det ska. Låt Kristi frid regera era hjärtan, ni är kallade att äga den, ni som är lemmar i samma kropp, och var tacksamma. Låt Kristi ord få ett stort rum bland er, så att ni undervisar och förmanar varandra i all vishet, i salmer och hymner och andliga visor, och med tacksamhet sjunger till Guds ära i era hjärtan. Och allt vad ni gör, i ord eller gärning, gör det allt sammans i Herrens Jesu namn, och tacka Gud Fadern genom honom. Det handlar om gudstjänst, och jag ville bara säga som en avslutning här på det här bibelstudiet, att vi gör ofta fel när vi tänker på söndag och vardag och gudstjänst och vardag. För omedvetet så vill vi gärna tänka så, jag säger inte att vi medvetet gör det, men omedvetet vill vi gärna tänka så att här är Kristus, här i sin helgedom och här i sin gudstjänst. Och så går vi ut. Och vi vill nästan omedvetet tänka oss att där går vi och Kristus, han vinkar liksom och säger, ja, just ha det nu så gott och kom igen nästa söndag. Men det är inte så. Utan han går med oss. Så jag är med alla dagar. Och det är därför dessa två versar hänger ihop med att låt Kristi ord rikligt bo ibland er. Och allt vad ni gör, säger aposteln, allt vad ni gör, i ord eller gärning, gör det allt sammans, och här kommer nu Herren igen, i Herrens Jesu namn, och tacka Gud Fadern genom honom. För han är med oss. Han har inte stannat kvar inom kyrkans väggar väntande på oss nästa söndag klockan 11. Utan han går med, för han är Herre hela tiden. Med alla dessa rikedomar som vi har talat om. Med denna frälsning, med denna grund för tron, med allt sammans, och med denna seger över det onda, och med kraften i helgelsen. Han går med, och därför gör allt sammans i Herren Jesu namn, och tacka Gud Fadern genom honom. För Jesus är Herre, alltid och i allt. Amen. Herre Jesus, så tackar vi dig och prisar dig för allt vad du har gjort för oss, med att du kom, led, dog och stod upp och vann denna underbara seger åt oss, och för att vi får vara dina egna och kalla dig vår Herre. Och vi ber dig, Herre Jesus, att du lägger dessa ord i våra hjärtan, och med din ande hjälper oss att tro på dem och leva på dem och vara glada i dig. Och så ber vi dig för vår kyrka idag, i hennes svaghet, förfall. Vi ber att du gör oss till redskap, att mitt i allt detta tro på dig som Herre och göra din vilja, och vara med om att upprätta din församling och kyrka på nytt. Ge oss din nåd till allt, Herre.